Där är PR-spåret. Vi är fega! Fan! Åh, fy fan! Ja. Va? Rötterna var hårda. Det var inget enkelt alternativ. Va? Åh fan. Jag har inte lyckats med något sånt än. Ska det här vara lätt? Va? Nej, jag är för trött på det där. Let's go.
körde jag inte där för? Magnus! Det är fast. Helvete! Det är också snart att ta ett ögonblick.
Det tror jag var fotpinnen, va? Akta kräk. Ingenting. Va? Har vi sett ingenting? Nej, jag vet.